Happy Spooky Month, everyone. Denna gången så har jag med mig Mosse. Och idag ska vi ska spöka till. Det ska vi. Toaletten. Yes. Oj, där skulle ju skylten hänga. Ja, den hänger där nu i början. Vi har, Mosse har satt upp den här. Ja. Ja, det blev en riktigt snyggt. Mm-hmm. Nästan lite äckligt. Här har vi grejerna som skulle upp på toaletten och då får Mosse filma. Mm. Men då får jag... Oj! Wow. Hallå! Då börjar vi med lite så här lila spindlar. Det är guys. Yes! Lila spindlarna, Vad är det? Och jag gjorde så här som förra året när jag bodde hemma hos pappa. Mm. Nu ska vi se att man liksom hängde där uppe. För det funkar faktiskt, guys, att hänga här uppe. På hjärta vänster. Nu ska vi se här. Ja, nu ska vi se här, guys. Jo, vi får hämta en stol och hålla på med det här, tror jag. Men då ska du kanske ta över den här lite. Men jag ska hämta stolen. Ja, det kan vi göra. Ja. Nu ska vi se. Woho! Ja, guys, Halloween är på gång. Spooky Month 2022. Halloween-handduk. Här kommer Mosse och skelettet hänger i bakgrunden. Ja. Och det är inte jag, fast man kan ta. Nej. Nu ska vi se här. Nu kör vi. Ser man Mosse? Ja. Halloween Mosse. Mm. Snygg kavaj du har, kostym. Ja, hur mycket? Oh, vilka fina färger det blir. Ja, så här gjorde jag med pappa lite... förra året. När jag bodde hos honom. Men du bor med själv. Mm, då kan man gå all in när man vill. Ja. Då ska vi vara lite spindlar med sen kanske. Ja. Eller? Yes. Mm. Den här klumpen. Vi kan ställa ut den lite så. Mm. Så det ser... Oj, oj, oj. Så. Mm. Det här tar några minuter. Det här tar lite... Det här är lite svårt. Mm, men det är rätt så nytt. Oh, nej, då kan jag... Ja. Ja, och sen hade vi den grejen. Gjorde jag hemma som pappa. Då har jag då den så här. Okej. Okay. Så det ser ut som den har häxat på sig. Ah. Kling. Snyggt. Och så har vi den också. Men det gjorde inte så hemma hos pappa. Då lägger vi bara fladdermus här. Mm. Då kan den ligga och hänga där. Mm. Vad tycker Mosse? Ja, snyggt. Snygg kombo då. Det där uppe. Hur lång är videon? Ja, den är två och snart tre minuter. Okej, okay. Yes. Nu ska vi se vad vi har med. Och den här skylten byter vi här då. Jaha, ta ner den. Okej. Okay. Och så tar vi den där. Och då... Oj, här har den fastnat. Här står det nu, enter if you dare. Yes. Kom in om du vågar. Ja. Mm, det passar ju på toaletten. Ja, det gör det. Ingen som vågar. Den där, och sen... Den där. Där är den. Ser ni, guys? Har jag gjort själv. Rest in peace. Ja. Och där hänger den. Har du plats för handdukarna? Ja, det har jag. Mm. Alltså, det har du tänkt ut. Ja, det har jag. De gjorde jag på kompassen förra året. Kan du ens öppna dina luckor om du vill? Ja, det kan du. Mm. Perfekt. Perfect. Pling. Ja, nu ser ni häftiga dusch. Draperiet. Ja, just det, den här grejen ska upp. Mm-hmm. Spöke. Tur att du har så mycket krokar. Ja. Ska vi se. Alltså toaletten är inte så lik nu. Toaletten är inte så lik. Filma härifrån så ni ser. Så här ser det ut nu då. På Simons, nej. Benjamins. Yes. Toalett. Ja. Ingen spindel där. Mm. Och en blodig finger där. Mm. Och sen har vi de här två gamla spindlarna. Ja, men herre, du får ju inte plats till att borsta tänderna. Jo. Alltså, så du inte får en spindel i munnen. Nej, det får jag inte. Alltså, du har häftmassa på. Ja. Ibland får man rätta till häftmassan i den, guys. Mm. Eller byta ut till och med, för den torkar väl? Ja, det gör den. Jag tror den har börjat torka lite. Mm, kan nog ha gjort. Så det kan nog
Ja, den var tokig lite. Det får vi ta ja, imorgon sen. Vi får tacka för den här Halloween-videon. Ja, det får vi göra. Andra Halloween-videon. Och där ser ni mig i spegeln. Wow. Yes. Och då får jag kameran här. Ja. Yes, då säger vi Halloween gilla. Och Halloween får kommentera. Och Halloween prenumerera sig på Halloween i klockan. Och Halloween dela. Pynta. Yes, all in. Mycket pynt. Så yes. Alla blir livrädda. Och happy spooky month. Vi ses nästa Halloween-video. Happy spooky month. Hej då.